Ja, exakt. Det du sa. Jag har inte sagt att varje individuell grej som talar. Tjena, vill du dricka kaffe med mig eller? Men tyst, oh, grannarna! Tyst! Vänta, du... är det bästa kompis bakom väggen? Nej. Har jag... Är det? Det är bara en högljudd granne. Fan, det låter precis som henne. Ja, det är en jobbig högljudd granne. Tyst, granne! Men jag dricker kaffe! Just jag det, du dricker kaffe! Jag är hyresvärden faktiskt. Kaffe? Finns det kaffe? Tjena, Kraftan, kom! Tjena, eller ja, du kaffe. Kompis som ja. Ingen vet om. Jag skulle aldrig ha skaffat någon granne. Du som bygger och grejer, du har ingen sån här grej eller? Lite på lager. Tyst! Nej, inte vad jag... Vad jag ska gå och säga till dem. Ingen har ju. Nu får ni vara tysta! Tjena, vill du dricka kaffe? Okay. Finns kaffe? Ja, vad fan, det var ju du, bästa kompis. Hej! Ja, hej, bästa kompis. Eller? Ja, men det är bara hoppa på och ta kaffe. Ja, fan. Sådär. Kan man sitta så här? Ah, okay. Ja, okej. Ah, du får ta det lugnt. Bara sådär nu. Så. Jävlar. Trevligt. Hej, vad var du ville snacka om, Kaja? Jag är en arg hyresvärd. Oh shit, kollar vi precis nu när du blir vräkt, eller? Vi drack bara lite kaffe. Jag ska äta upp mitt bröd och vara tyst. Jag gjorde faktiskt business. Jag höll på att bli svinrik och du pratar genom pappersväggar gjort av trä. Pappersvägg gjord av trä? Ja. Nice. Alltså, pappersträ. Du som byggde huset så du kunde väl kanske bygga av något annat än pappersväggar gjord av trä? Ja, kanske träväggar gjord av papper. Så. Jag tycker du ska vara tyst medan jag gör business. Men vi kan skriva kontrakt på det. Okej. Okay. Mm. Betalar du med 64 mint då? Nej, men alltså du fixar kontrakt och så betalar jag dig typ 5 mynt eller någonting och så är jag tyst när du gör business. Okej. Okay. Då gör vi business via att du gör business. Men det är bra att du betalar business. För att vara tyst. Mm, hej då. Precis. Det är så det funkar. Hej då. Har någon bok och penna? Någon? Nej. Inte nej. Ute. Jag vet inte om jag kan skriva. Jag kan skriva men jag kan inte läsa. Kraften kan inte prata. Nej. Du kan säga men inte höra. Exakt. Men ha ett kaffeparty då. Vart är men, kaffet ens någonstans? Bara? Man får blunda och så får man tänka på kaffe. Kaffe. Åh, namn var gott kaffe. Alltså. Det smakar salt och peppar. Jävlar. Nice. Oj. Flip the table i mitten av tänkestunden. Ja, jag blev lite sur på smaken. Hej. Hej. Är det lugnt ifall jag sover i din säng? Ja, inga problem. Tack. Allt weird här. Det är sånt man just gör det, när man Marre, men alltså, du är här. Nu går jag. Du har ingen sån här. En obsidian. Ja, en Bobby Bidian. En Bobby Bidian. Nej, jag tror inte det. Fan. Jag vet att Bumbi har, men han är ju mindre levandes idag, så att... Det blir lite svårt att ta tag i hand, men... Han hade en jävla kväll igår, alltså, så att... han kommer inte vakna på hela dagen. Alltså, det är lite creepy att de bara står och kollar på oss där. Men där ser de i. Ja, men... det var ett fönster. Hej! Ja, vill du också ha kaffe? Ja, kaffe! Gott! Nej, grannen kan inte ha party så här! Finns det hjärterum? Jag kommer inte in. Men du är också bjuden. Jag har för tjocka ben, så... Nej då. Nej men hej. Okay. Vadå, är jag bjuden? Baka på dig, ja. Flytta på dig. Vad fan? Hur ska man... Det är lite trångt där. Oj, nej, alltså vad fan. Hej, Kaftan. Det känns som att ett större bord där behövs kanske. Jag kan inte riktigt säga... Oj, nu.
Hej Lars då. Åh, hej. Men Robin, var det du som fest eller? Ja, jag fest. Det var jag som fest. Vad hände med Lisa? Vad hög du är. Ja, jag står på baksidan här. Balanserar på kanten av soffan liksom. Kanten? Ja! Jag balanserar på kanten av soffan. Vänta, jag kan inte snika. Vänta, saknar vi inte en person? Han försvann en person. Vänta, hallå? Försvann han från min kaffebjudning? Vi kände inte han under bordet, va? Ja. Jag gick och la mig i din säng. Ja, han kanske föll igenom springorna liksom. Kia gjorde det förut också. Ja, jag ville bara provligga. Hej, vill du också dricka kaffe med oss? Nej, jag ville bara berätta för Borgmäss att det funkade. Planen funkar. Vad funkar det? Oh my god. Lind har aldrig vunnit i kasinot och jag sa det, du får ta med Hornet, för varenda gång Hornet har varit i närheten av kasinot så har folk alltid vunnit. Så Lind sprang och hämtade Hornet och nu vann han. Det funkar. Hur är det mögligt? Ja, mögligt. Ja, vad snackar ni om? Vi har kaffe. Kaffe? Kaffebjudning. Och jag försöker sälja äpplen. Jag vill gärna komma hit. Jag vet inte vad kaffe är för någonting, men jag gör en marre. Kraffe? Är det kraftans variant? Kan vi inte bara göra bordet? Jag ska börja sälja kaffe. Längre. jag kan vara här istället. Kraftkaffe. Ja, men välkomna tillbaka. Vill du vara med? Nej, high five. Vårt möte. Och kraftan. Hej kraftan. Hallå. Sluta knuffa så under bordet. Vill du vara med? Nej. Jag behöver en grävkompis. Det är kaffe. Vad ska gräva? Jag ska gräva under mark. Ja, men jag kan gräva under mark. Ni får fortsätta kaffebjudet. Lycka till. Danka, hade inte staten hyrt dig? Jo. Stanna lite. Har vi hyrt henne? Jag har hyrt henne. Jag håller på att designa lyktstolpar. Oh. Gör du? Mm. Oh, jävlar. Wow. Så jag har faktiskt börjat. Jag ska bara ha lite material. Men nu ska jag hjälpa till att gräva och då kan jag få material. Så det var så här smart tänkt liksom. Och... Nej. Vem skjuter? Jag ska gå och hjälpa dig. Kraften, vill du göra jobb? Vad är det för jobb? Kom. Nu finns ju... saker här. I risets torn byggt. Det är byggt, ja. Okej, då ska han betala det. Ja. Sprängs inte färdigt, det är ju det höga. Ja. Marcus? Mm. Skulle du ha torn? Vill han ha torn fortfarande, eller? Det vet jag inte. Och sen så var det en VIP-avdelning på kasinot. Okay. Men det skulle ju Chips och Plankis bygga, men de bygger ju knappt så, jag vet inte. Ja. Mm. Eller de har byggt mest på nöjesparken. Ja. Vi kan ju höra först med Marcus om han vill ha ton eller inte. Mm. Sen antar jag väl att jag skulle kunna gå och kolla på kasinot. Mm. Och hur mycket har du byggt på nöjesparken? Alltså om vi hade lagt lava det här, det fan var kul. Man svimmar lava och sen så långsamt så sjunker man ner till botten och längst nere så kommer man ner till ett safe place där man får en momofasaft. Det finns en del av parken som jag byggde. Ett stånd? Nej, av hela parken så byggde jag slutet av Bergdalbanan. Slutet av Bergdalbanan, hur stor del är det? Den biten som folk hamnade i... i vitt... eller gult vatten. Nice, okej. Så du är anledningen till folks svimningar.
Typ. Jag är inte stolt över dig. Va? Nej. Det var en jättebra idé. Nej. Tänk såhär. Det får ju liksom pengarna rulla runt i staden. Folk lägger sig ner och sover. Då behöver de köpa MMO för saft. Det får hela ekonomin i staden. Men jag tänkte i alla fall dela ut lön och veta hur mycket jag skulle ge dig för nöjesparken. Mm. Mm. Ja, det är väl bara den biten. Nice. Ja. Jag är besviken. Ja. Du, jag hörde lite grann om att du fick skäll. Ja, det var lite stelt samtal med chefen. Det var jag skulle få betalt för den biten som jag byggde på Nöjesparken. Och det var lite stelt att behöva berätta för chefen att det enda jag har byggt på är slutet av Bergdalbanan. Den här faller in i lava. Jag tänkte inte att det skulle vara liksom det du byggde för förut. Jag tänkte bara såhär, det är bara hobbyist. Liksom. Så du fick betalt nu för att du byggde dödsbadet. Jag har inte fått betalt än för det. Jag tvivlar starkt på om jag ens kommer få en del av den. Så, ja. Det är skönt att veta att det man är känd för av har byggt på Nöjesparken är något som dödar folk. Ja, och inte nog med det. Du har ju faktiskt fått betalt av det. Fast inte från din chef. Det är faktiskt sant. Vilket är ju också en breach of contract, väl till och med? Den biten behöver inte ta upp. För du får väl inte ta betalt direkt av en kund? Liksom. Hej, kraften! Hej, chefen! Här är din lön. Oj, för Nöjesparken. Ja. Jag fick 5 guldmynt under förra. Så då fick du totalt 15. Ja. Så tänk detta nu. Det är tornet där borta. Ja. Jag tror du vet vad jag tänker säga. Nej, vad är det? Två mynt per våning. 20 mynt totalt eller vad det var. 2 tackar var det va till de här. Så 18 mynt totalt. Nu fick du 15 för att du har byggt en dödsmaskin i slutet av en bergdalbana som är designad för att folk ska dö. Och det roliga var att det de var designad för hände inte ens. Den var trasig. Så det var en trasig dödsmaskin där folk överlevde. Och det fick du nästan lika mycket som när du byggde ett ord. Ja. Oh, hej. Hej. Hej då. Nej, säg inte till någon. Alltså det är deprimerande. Jag har fått lika mycket som jag fick för tornet fick jag för att döda en person. Jag behöver ett nytt jobb. Mer? Frank. Ja, jag behöver mer sån där bedänk dänk. Ah, okej. Okay. Jag har en vanlig. Dänk. Sen har jag 2 delar. Vi ska till Risbykupa. Kommer. Hallå? Hej. Hej, alla söker dig just nu. Varför är jag efterlyst? Jag vet inte, alla har bokstavligen business med dig just nu. Okej, men jag har en liten sak att bevisa dig, men det... Okej, ni får veta, bara för att Badanka hjälpt till att hugga och grejer. Men sockan har lite saker i sig om man säger så. Alltså, ifall vi kommer dit utan att jag blir sedd så kan jag visa. Okej. Så häng med. Stäng dörren. Ris! Oh, va? Du hade ju beställt ett torn. Ja.
Åh, och du tog det på faktura. Gjorde jag. Betalade jag inte direkt. Nej. Du tog det på faktura. Så du behöver betala 20 min. Jag gillar ju mitt torn som bokstavligen är en åttondel av hans torn. Är liksom... Rätt. Ja, eller det. Okej. Jag kommer hit. Jag kommer hit. Tack. Det ska finnas någonting under ullen. Wow. Oh. Det här är från kristallerna kom alltså. Ah. Vi hade dem där. Kristaller? Ja. Oh. Vi hade kristaller i ståndet i Nöjesparken. Vart är du? Där, hej. Oh. Hör du när jag går så här? Du, Barank, jag letar ju faktiskt efter dig. Mm. Jag tänkte bara säga att vi lyckades komma undan. Kia visste inte om att jag betalar ut någonting till någon annan än mig själv. Så Kraftan som jobbar för Kia får inte egentligen ta något kontrakt utanför jobbet. Men nu tog jag ett kontrakt utanför jobbet. Han fick betalt av mig 10 stycken mynt. Och sen fick han 5 mynt betalt av henne för att han gjorde en enda grej i parken. Och det var dödshålan för berg- och dalbanan. Så han fick dubbla betalt för det. Och det gjorde att han nästan bara 2 mynt ifrån typ. Eller 3 mynt ifrån. Fick betalt lika mycket som han för Sprains torn. Som är det högsta tornet i hela stan. Japp. Yep. Bara för att han gjorde en dutsmaskin till Bergedal. Japp. Yep. Det enda jag har gjort egentligen är att hjälpa till med att kontrollera och ta emot pengar för insläppet. Jag har inte gjort något fel här. Bara det att jag vet om nu i efterhand vad ni har gjort. Jag är inte mer accomplice nu liksom. Men ni kan tänka er vilket stilt samtal med chefen när... Och ska fråga vad jag har gjort för Nöjesparken. Och jag säger det enda jag har gjort. Well, well, well. Välkommen hit. Kom du hit utan att bli sedd? Nej. Eller ja, Kia såg mig. Sen sprängde mina tunnlar och sen försvann hon. Men sen så såg de mig och sen sprang jag bort och inte ner hit. Så folk vet inte att jag är här. Jag gillar att du bokstavligen sa att om vi kommer dit utan att bli sedda så kommer det gå bra. Hej Iris! Bokstavdrejan är så svårt att hålla mig för skratt här. Det gick inte så bra. Men de hör inte uppifrån här va? Det är för långt ner. Jag misstänker. Så jag började tänka lite grann att den här sockan som är i staden, det är liksom så här... Den bara står där och det är inte så mycket användning här. Så jag bara, vad händer om vi bygger liksom en hemlig ställe här? Så bara testade jag gräva ner här. Så grävde jag rakt in i den här, vad de nu heter, de här... Kristallen eller? Kristallgrottan-grejen. Och då tänkte jag bara, fan det här är ju världens så här, bas. Så det här kan vara så här stället man kan skydda sig till. För att jag litar i alla fall på oss 4 här. Och lite grann på vita sockorna. Jag är lite... sus på Bumbi fortfarande, men det är bara för att vi har lite old business liksom. Så men, vi ingår i någon så här vita sockorna-pack nu, Kraften? Ja, men alltså det är inte direkt del av vita sockorna. Det här är liksom de hemliga sockorna liksom. Ja, det är mer liksom om ni sprider någon information så kommer vi vara tvungna att mörda er liksom. Ja, men, det är lugnt. Men förutom det så är det lugnt liksom. Nej, men så man har någon extra man kan lita på lite extra mycket. För jag vet i alla fall, Kraftan är en person jag litar på ganska mycket. Och Badank vet jag inte riktigt. Jag bara känner på mig att det är en person man kan lita på liksom. Ja, så alltså, Kraftan litar jag inte riktigt på priserna på. Men... alltså jag och Kraftan har haft lite business bakom Kias back. Som alla saker inte har skrivits upp i boken om man säger så. Nej, exakt. Jag har också haft det nu. Så att vi alla är ju accomplices nu. Alltså... jag gör liksom ingenting olagligt, men får jag reda på att någon gör något olagligt så är det inte så att jag går runt och säger någonting. Så du stoppar inte crime, men du gör det inte heller?
Precis. Men så då vet vi att det här är våran liksom hidden base. Så vi måste ha på något så här kodord eller något som gör att vi ska samlas här liksom. Ifall någonting kanske händer. Kanske borde ha en mer diskret ingång också. Va? Nej, alltså. Men vi hade kunnat ha att vi brukar säga vita sockorna jätteofta. Mm. Så om vi säger vita sockan istället. Så betyder det att vi ska hit så fort vi kan utan att bli upptäckta. Mm. Det kommer vara jättesus om, för min del dock. Om jag säger vita sockorna med att jag har sagt till Vinja innan att jag inte jätteför vita sockorna. du kan ju blinda in dig i någonting så här bara, men jag litar inte riktigt på vita sockan liksom. Okej. Okay. Ja, exakt. Du behöver inte liksom vita sockorna. Okej, jag litar inte på vita sockan, det får bli. Fast det måste vara vita sockan då. Ja, jo. Ja. Säger du sockorna, då kommer vi skjuta ner dig bara för att då menar du det du säger. Liksom. Ja, exakt. Och då är du en del av oss och då kommer vi behöva eliminera dig. Mm. Okej. Okay. Det är så viktigt att den inte är plural där, för annars så... Okej, okay. Så är det ett väldigt... ord fel så har du folk som vill döda dig inuti staden igen. Ja, inte bara ett ord heller, bara bokstaven bara slutet, typ två bokstäver. Ja, böjningen av ordet liksom. Ja. Om du råkar böja det fel, då är du dödens. Ja, exakt. Men i alla fall, välkommen. Här är vi håller hus ifall någonting händer i staden. Det här sprängningar man är helt säker, eller något. Liksom. Yeah. Vi får chilla lite med att gå ut så att inte alla går ut exakt samtidigt ifall. Ja. Det är lite sus. Så exakt samtidigt då? Sen behövde jag gå och hugga mer sten. Så jag har gjort massa sten. Det låter sus. Sånt här. Mm. Till lyktstolparna. Mm. Och så har jag såna. Och så har jag gjort såna. Och så har jag såna. Och så behöver jag bara fixa massa gran. Mm. Vart var du kidnappt av Marre? Ja, var är du utav Marre? Begrader han under all sten. Tala sanning. Marre kanske talar den sanningen. Oh.